Ja, men den ser fint. Vi står på Internet Discovery Day. Vem är du? Jag heter Niklas Sirén. Och vad har du med det här att göra? Ja, det kan man fråga sig. Jag är projektledare för hela katalysatorprojektet som vi kallar det på .se. Där Internet Discovery Day är en del, helt enkelt. Och hur har det gått idag? Kan du säga någonting om deltagarna? Och... Ja, vi har inte konsoliderat alla listor än och räknat igenom. Men en sak är säker, det är att det har varit extremt mycket folk här. Så att vi är super nöjda faktiskt. Mer än... Jag skulle nog vilja sticka ut hakan och säga att vi har tredubblat antalet jämfört förra året. Hur många utställare ungefär? Mellan tummen och pekfingret ungefär 100-110. 130 anmälda, ungefär 20-25 som föll bort. Och hur fick ni tag på alla dem då? Olika sätt. Vi har ju 24 OBC som vi har kört i vårt koncept också i vårt katalysatorprojekt. Där vi fått tag på en del. Vi har haft mycket social media-aktivitet och det har liksom byggt upp momentum. Vi började med det här i tid. Så momentumet, snöbollseffekten har varit ganska kul att följa faktiskt. Vi bad de som anmälde sig tidigt att börja pitcha på Facebook-sidan när det drog in andra. Och intresset har ökat successivt. Sista dygnet hade vi 100 anmälningar. Fanns det något projekt som du själv tyckte var ovanligt bra eller intressant? Jag gillar det här InstaBridge faktiskt, som tog hem två priser precis här på prisutdelningen. Ni får kolla på det, instabridge.se. Det är kul. Ja. Kolla. Och är det här någonting ni tänker fortsätta med framöver eller? Oh ja. Det här har varit en del av internetdagarna nu i alla fall 2 år. Och det kommer fortsätta vara det. När det drar så här mycket folk och det finns så här hög relevans och deltagarna så här vill ha det här så mycket, så finns det ingen anledning att sluta. Vi ska göra mätningar nu efteråt, men jag misstänker att folk tycker att det är hög nytta med det här. Så det är någonting som .se kan göra som vi är väldigt stolta över, faktiskt att kunna dra så här mycket folk och göra någonting. Skapa en mötesplats som många vill ha och behöver. Utmärkt. Tack så mycket. Varsågod.